Ja, visst. Hur öppnar han bakom bilen då? Han är okej ut. Ja. Nej, men vi kan ta det, men bara så jag vet. Mm. Ja, jag filmar. Va? Ja, visst. Nej, det är förut i det. Ska ha det lite, så ska de lägga in lite klipp och så från olika lopp. Köpa sen.
lite. 30 sekunder. Ja, det är fin häst. Ja,
jävla travare. Sen vet man inte, vet, i hösten sen när det är semifinal och sånt, är de lite slitna de bästa. Man vet aldrig vad fan som händer.